både Ebba Busch, KD, och Johan Persson, L, gratulerar Muharrem Demirok sedan han röstats fram som ny partiledare för Centerpartiet efter Annie Lööf. Ser fram emot spänstiga debatter och goda samtal, skriver KD-ledaren på Twitter. Persson skriver samtidigt att han ser fram emot gott samarbete för mer frihet, en företagsamhet i världsklass, minskat utanförskap och en stark politik för klimatet. Demirok, som de senaste 14 åren varit kommunalråd i Linköping, valdes som väntat under en extra stämma i Helsingborg på torsdagen.